Elven all fem, for enkleister der. Så vi får vel gjøre det. Så vi har A. Nei, den vil ikke. Jeg skal sende bort først. Bra. Nå det grønn. 8x. Der med 7. Så der med 2x. Der med 1. Da kan vi gjøre så her. Så samlar vi dem som är lika. Så 8x subtraherar med 2x, det blir 6x. Och sen där med 8. Tar vi B. Har vi 3x. Där med 6 subtraherar med 5x. Där med 2. Så har vi 3x subtraherar med 5x. Det har negativ 2x. Sen 6 är där med 2, är det 8. C. Har vi 15y. Så där är med 6y, 6x, förlåt, 6x ska det vara. Nej, 6, 6x. Så där är med 14y. Och där är med 3x. Så alla med i. Så har vi 15 subtraherar med 14. Det blir bara 1. Sen har vi negativ 6x. Och där med 3x och negativ 3x. Mm. Har vi d också. Så d. Där vi blodar då. D. Där uppe där. T upphöjt till 2. Så tar jag här med T. Och där har jag 4T upphöjt till 2. Så tar jag med 7T. Så tar jag med 9. Så vi har T upphöjt till 2 och 4T upphöjt till 2. Både positiva så har vi 5T upphöjt till 2. Negativ T. Så tar jag med 7T. Det blir negativ 8T. Sen så tar jag här med 9.